Då hälsar vi välkomna till Irefjäll och vi vill rikta ett jättestort tack till alla era vintergäster som har förgyllt de här underbara vinterveckorna som vi precis har avslutat här på Irefjäll. Nu blickar vi fram mot en riktigt härlig sommar med cykling, vandring och en massa andra härliga aktiviteter. Häng med på våra sociala medier och kolla in hemsidan för ny och uppdaterad information om vad som händer här. Ta hand om er och så ses vi i Irefjäll.